Han tar av dig kostymen, jag får... Fan! Kostymen? Ta av dig kostymen, säger jag! Nu! Jag får fan klippa in mig själv, det är... Fan! Du är helt... Och du jobbar som det här. Hade varit med i 3 kronor, sa du. Anderson! Is that you? Anderson! How are you? I'm so cold. No! Kör på, va? Vad ska jag säga där? Anderson! Is that you? Alltså, jag glömde skaka. Jag det låter så bög. Ja. Yeah! Hur vill du ha det då? Nej, tyst. Ut! Ta av dig kostym! Du ska ut därifrån! Ja. Ja, nu rullar båda. Sätt dig och sätt. Kan inte du... Ja, okej. Okay. Om du rör dig mot den i normal takt och sen tar du av dig kostymen på vägen dit och så lämnar du den på... Men den har... Nej, den var ju bra. Nu går larmet igen. Jaha. Vart är mina byxor? Är det mina byxor? Alltså, nu går larmet. Vart är mina byxor? Det är mina byxor. Det här är inte mina byxor. No! Vi bryter det. Fy fan, vad jävla värdelöst det är. Va? Ja, kallar du det här skådespeleri? Älskar du honom nu? Ja, men jag... Du säger, sådär säger jag hej då till ett godsak. Det är pinsamt det här. I'm so cold. Jättesvårt att kolla in i kameran med flit. Kolla så jag är rätt i bild. Jag överdriver lite mer. Den också. Den också. Anderson, how are you, my friend? I'm so cold. Oh, are you sure? It's pretty hot. Oh no. Anderson, how are you? I'm so cold. Oh, don't you worry. Everything's gonna be all right. Tell my wife and kids that I love them. I will, Anderson. No! Ja! Ja! Där satt den! Woo!